jag vet inte, jag är fortfarande väldigt ogreppbar i skivan. Uh-huh. Just på grund av att vi har lagt så otroligt mycket. Jag vet inte, det är verkligen från benmärgen liksom, och ut som vi har skrivit den här skivan. Så att det är svårt att förhålla sig till den som en vanlig skiva än så länge. Vänta, det tog 4 år, Erik. Ja. Och hur har arbetet sett ut? Det har väl i princip sett ut som 3 år av totalt kreativt kaos. Och 1 år av borgande, liksom, att vi har låtit allt det kreativa kaoset till slut förkroppsligas i de här låtarna. Så det sista året var väldigt intensivt vad det gäller, alltså, att få ihop allt. Jag tror inte jag hade en enda färdig låt liksom innan, kanske 8 månader innan vi gick in i studion. Så det var väldigt sådär, skopa ihop 3 år av total dynamik liksom, till det sista året där vi satte ihop låtarna mer konkret. Men är det svårt då? Känna när man är klar? Ja, det är ganska svårt. Alltså i slutändan brukar det nästan alltid bli att nu måste vi sätta ett datum till studion, annars kommer vi aldrig bli klara. Liksom. Men å andra sidan, alltså klara blir vi. Jag tror aldrig vi blir klara förrän vi går ur studion. Liksom. Det känns alltid som att det går att göra mer. Liksom. Men däremot, när vi väl sa att vi var klara, då kändes det färdigt liksom. Det var verkligen som att vi hade tömt hela bägaren. Liksom. Jag tror aldrig vi har varit så pass säkra förut. Vi har aldrig varit så pass bekväma med någonting vi har arbetat med innan. Jag tror att det är ganska mycket att, alltså, vi har spelat i 11 år liksom. Och det handlar väldigt mycket om att vi har lärt känna oss själva som band och förstått våran plats någonstans. Watain har länge varit något väldigt ogreppbart. Liksom någonting som vi själva knappt har känt att vi har haft kontroll över. Det har verkligen varit en egen stort tumult av energi som vi bara är docker i. Liksom. Men jag tror att vi, i och med förra 3:e skivan, Sworn to the Dark, så lärde vi oss att förstå helt enkelt vad allt det här gick ut på. Liksom. Vi kanske insåg vår egen plats i det också. Så att Lawless Darkness var mer, den har skrivits med en större insikt om vad Watain är än någonting annat vi har gjort förut. Det är den skiva som är mest Watain av allting vi har gjort. Hur kom ni till den där insikten? Talet 3 har alltid varit väldigt centralt i Watain. Alltså i hela vårt symbolspråk så har talet 3 alltid varit återkommande. Vi har 3 grundmedlemmar. Ja, jag vet inte ens var jag ska börja liksom. Men det har alltid varit ett återkommande tal. Och jag tror att i och med Sworn, som var 3:e skivan, så hände det någonting liksom. Det var som att triangeln blev komplett på något sätt. Och templet stod klart och så. Och nu kan vi börja använda det.